tror det. Vi kommer att dö annars. Nummer 5-6 stycken. Ja. Och då har vi ingen som kan hjälpa oss. Och vi har ingen skott heller. Va? Vi har ingen skott heller. Nej. Jag tror att vi kan ta allihop. Jag har typ sådär mycket för. Jag har lite mindre. Ja. Fan, jag kan skitvapen. Det är krångel. Det skulle varit säkrast om vi går tillbaka. Vi går tillbaka. Norr går tillbaka där ifrån. Vi kanske kan säga till om var de kommer ifrån, åtminstone. Oh. Okej, vi kör tillbaka. Ja, det är vid ormbunkarna där borta. Den har som Tisha och Snartong där borta. Japp, var är där? Vilket jag säger aldrig. Ja, jag säger den. Jag säger eller Samu går där. De ser inte oss. Vilken bra koll de har. Nu kastar det en grann. Vänta, hela vår grupp har samlats upp nu. Ja. Jag fick flanka dem. Gick inte. Hur många är det? Typ 2 stycken ungefär. Men det var en grupp till med 3 stycken. Jo. Som vi sköt ner så de börjar blom där borta igen. Jo. Så är det 5-6 stycken. Men vi behöver skott. Jo. Kör på oss! Vi behöver skott! Fan, jag kan inte säga någonting. Eller vad säger du nu? Mitt vapen. Ja, det är helt fucked. För jag tror vapen, fick... så jävla nice. Det funkar. Ja, det funkar ju hemma det här. Rakt så in i helvete. Men vi har ju både support hemma. Vapnet funkar ju hemma. Sen nu slutar det funka. Har ni någon support med er? Är de här Albin med? Är det? Albin har upp på skott. Det är den. Så. Vad är det där nästan? Är det banan? Nej, det är någon röd byggnad där nere. Med ett fullt med skott på en röd. Jag tror inte det var Volvo. Det är inte Volvo. Varför det? Såg du det? Ja, det är inte Volvo. Alltså. Man ser den härifrån. Det är någon plank. Någon stor hus. Man flyttar det där lilla mikrohuset. Där. Vem är det? Är det våran? De går mot den. Nej, kan man klart byxa? Jag tror det. Jo, det är vår. Det är vår. Va? Det är vår. Ett utrymme, tack. Ja, där är den där bunkern. Okej, okej. Är det någonting här, va? Ammo. Ja, jag behöver skott. Någon som inte, va? Nej, jag behöver inte. David! Kom in! Det är inte så bra. Ser du? Det är inte det tröskat. Det är någon som går där borta. Någon som går där borta. Bort, ledaren. Vet han? Ledaren? Han som är i kamouflage. Okej, alla säkra skydd! En fiende i fältet. Minns det? Ja, det var kul då. Rost, eller? Är det med gas? Ja, bara nästan där. Luftnäget är slut. Ja, jag måste vara. Nej. Okej. Bra. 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 Jag kan inte se. Det går en... Eller, nej, det var han och andra. Jag säger inte han. Men det var någon som tyckte det var reflexväst. Hur då det var han?
Okej, okay. Vi kommer till Alfa, gruppen växer vi på till våran torr. Han är västen. Han är längre upp. Ja, men vi kommer till torr här. Vi får ta växer vi bakåt bara. Jag har inte ha någon i ryggen. Höga. Där! Oh shit! Tack! Är ingen medic? Jo, jag är medic! Ta medic, han fixar det! Ta han är dörr, medic är dörr! Jag hör någon som ropar där nere. Ja, de springer upp mot vänt, de springer uppåt. Jag ser banan nu, jag börjar se banan. Vi har motstånd. Jag blir beskjuten! Är du träffad mig? Bra. Vi kommer bli bland. Hur mycket luft har du? Fram! Kom igen. Här var han. Okej. Okay. Ja, jag ser han inne mot fängelset här, ett grottor av vitt hus där. En är typ grå huset rakt fram, eller om det är vita tror jag. Ja, jag såg han fram. Vi kommer bli bländade så fort vi springer upp. Ja, vi skulle ha haft någon, har någon som går på höger. Var är han som har gått in i dörren? Hur mycket skott har de? Om vi hade haft någon, han snipern här så hade vi kunnat skjuta han i röde. Eller trippel med. Jag hade kunnat skjuta han om jag hade haft luft. Kan vi våga fint satsa alltså? Min skott kommer bara gå en meter. Om min lär inte gå så långt. Fast du har i alla fall pipen. Ja. Det är värt att försöka verkligen. Ja. Okej, de verkar komma hitåt. Jag springer där. Stefan springer där, såg han. Jo, jag ser han. Skjut han hitåt mig? Nej, jag kan skjuta mig på en vita lite. Okej, men jag vet fan, vi är så bra. Jag tror det är bra om vi har någon här. Om de börjar gå in mot skogen. Vi kan försöka täcka dem med dem om de kommer tillbaka. Mitt vapen kommer att låta som fan. Kanske. Jag behöver bara trycka in och avtrycka en gång, sen är det full auto. Sen måste jag stoppa den för att den ska sluta. Jag lägger ett försök stopp mot den. Ja, gör det. Eller vänta, tills han vänder sig om. Nu skjuter han ditåt. Ska du testa den? Jag sätter det. Gör det nu va? Och skjuta hit upp. Vem är det där? Fiat. Oh shit. Inte hon på vårt lag. Hon är på vårt lag.
Vänta. Nej, eller? Jag vet nu blir förvirrad. Vänta. Satan. Nu fattar jag ingenting. Är de på vårt lag? Ja, jag tänkte också. Jag tror det var hon. Hon skulle vara också någon terrorist. Jag har fan ingen aning. Kanske kan panga.